Ja, litteraturbanken.se är tänkt som en resurs för att ta vara på vårt litterära kulturarv, en ganska substantiell del av kulturarvet. Ni ser här startsidan som den ser ut just nu. Vi uppdaterar den varje månad med ett utskick och det är ett dussin nya titlar. Vi talar väldigt ofta om en webbplats för svenska klassiker och det är det i väldigt hög grad. Men vi försöker att tänka väldigt vitt när det gäller klassiker så att vi sätter in många texter som kanske borde vara klassiker eller som borde uppmärksammas av olika andra skäl. Ni ser till exempel månadens författare Viktor Rydberg här. Men vi har texter av Axel Kärve, en sorts tidiga underhållningsromaner. Vi har en text av Selma Lagerlöf. En slapstick från 1780 får man kalla det, som ingen av er känner till. Zacharias Levins kyrkstötoskopia Sebiensis. Och ja, Viktor Rydberg. Den här, vi försöker att blanda alltså klassiker med mindre kända texter. Utgångspunkten för Litteraturbanken var en frustration hos ett antal institutioner över att det inte finns en offentligt finansierad portal för det litterära kulturarvet i Sverige. Så Litteraturbanken, den startade först genom ett tvåårigt bidrag från Riksbankens jubileumsfond och blev sedan en ideell förening. Medlemmarna är Kungliga biblioteket, Kungliga vitterhetsakademin, Språkbanken vid Göteborgs universitet, Svenska akademin, Svenska litteratursällskapet i Finland och Svenska vitterhetssamfundet. Detta är en alfabetisk ordning. Man skulle kunna vikta det på andra sätt om man såg till vem som betalar. Det är Svenska akademin som betalar, eller som har stött med medel i huvudsak. Också Kungliga vitterhetsakademin har stött med pengar. Kungliga biblioteket har stött med, i praktisk handling, väldigt, väldigt mycket. Vi har haft ett starkt samarbete, men vi har också haft starka samarbeten med många andra, till exempel Göteborgs universitetsbibliotek. Språkbanken vid Göteborgs universitet, som ju har givit namnet banken till Litteraturbanken, en sorts Ebberöds bank där vi helst ser till att dela ut mycket, mycket mer än vi tar in. Språkbanken står för den digitala infrastrukturen vid det hela. Litteraturbanken vill alltså vara en fri resurs och så mycket som möjligt ska bli tillgängligt. När vi började så tänkte vi ganska mycket i arkivbanor, men mycket har ju hänt sedan dess, inte minst Google Books och sånt där, och vi har börjat göra om oss själva, tänka om oss själva till en miljö, en plats, en guide till kulturarvet snarare. Vi har nästan bara äldre verk där rättigheterna har löpt ut, och det beror helt enkelt på ekonomiska saker. Det kostar mycket nog att producera texter. Men jag tyckte det var väldigt intressant att få höra om de norska avtalen. Ett hastigt överslag säger att en normalroman som är rättighetsskyddad i Norge då kostar 100 kronor om året om den är på 300 sidor. I Sverige så hade vi diskussioner och kom fram till ett avtal med ALIS, administration av litterära rättigheter i Sverige, för en del år sedan. Där blev ingångskostnaden för ett verk 10 000 kronor om året och fallande skala ner till 2 500 sedan i all evighet. Det innebär att vi gick, som mest kostade verken för oss 100 gånger mer än i Norge. Och som bäst 25 gånger mer än i Norge. De här fantastiska resurserna som finns i Norge är alltså en del av en förklaring till skillnaden mellan Göteborg och Sverige, eller Göteborg och Norge. Ja, jag ber om ursäkt. Det var lokalpatriotiskt av mig. Jag formulerar om mig mellan Sverige och Norge, menade jag. Men alltså, osäkerheten kring hur mycket pengar man kan krama ut ur det litterära godset när det digitaliseras
är också en sak som man inte har kommit till rätta med i Sverige än. Det kan hända att det blir enklare nu när det 1 november när det här nya lagförslaget om avtalslicenser tydligen kommer. När det gäller Litteraturbankens mottagare och syften så skiljer vi oss ganska mycket från ett antal jämförbara arkiv. Vi har inte tänkt att vara ett arkiv i vanlig mening, utan vi riktar oss till forskare, lärare, studenter, elever och den breda allmänheten, alla tänkbara. Och vad vi tänker är att vi ska inte vara ett arkiv där man kommer in och vet vad man vill ha och hämtar det, utan vi erbjuder litteratur av en rad olika slag och vi erbjuder introduktioner, presentationer av dem. Alla författare får en presentation, verken beskrivs på olika sätt. Vi har olika nyskrivna tematiska översikter. Vill man till exempel veta barnlitteraturens utveckling i Sverige så kan man läsa en artikel av en specialist om det med länkar till en del av de verk som nämns. Vill man veta hur rysaren uppstod i Sverige eller hur deckargenren uppstod, likadant. Man kan få introduktioner där, man kan få lästips. Man kan ska kunna komma till Litteraturbanken och få veta saker som man inte visste innan. Stifta litterära bekantskaper som man inte kände tidigare. Så vi skiljer oss från de traditionella arkiven genom att vilja skapa en miljö där man kan, ja, man kan komma åt källtexter och väldigt mycket vetenskapliga utgåvor, inklusive all den vetenskapliga information och introduktioner som finns i de här. Man kan få nyskrivna presentationer, inledningar till litterära sammanhang. Man får också materialet i noggrant kontrollerad form. Vi korrekturläser i regel texterna. OCR är fantastiskt, men ger alltid fel, och ju äldre material man arbetar med desto mer fel blir det. Särskilt före 1850 är det nästan omöjligt att få fram bra texter. Så man ska alltid veta exakt vilken utgåva det är man arbetar med, och man ska alltid veta att den är granskad. Ofta så rättar vi de fysiska utgåvorna som vi baserar oss på och ger en noggrannare text än dem. Den här platsen ska på sikt kunna bli ett ställe att vara där man kan arbeta, ha sitt eget skrivbord, sin egen bokhylla. Man ska kunna studera där, man ska kunna softa i Litteraturbanken efterhand. Det här är många saker kvar för oss att göra och bygga ut. De tekniska lösningar som vi använder har vi också byggt vidare på, så att vi har skapat redskap för vetenskapliga utgivare så att vi ska kunna stödja ny vetenskaplig utgivning. Vårt största exempel nu är Selma Lagerlöf-utgivningen som kommer att fogas in hos oss, där vi har byggt till exempel en kollationeringsmaskin i ett internationellt samarbete så att man kan jämföra olika versioner av ett verk och få fram skillnaderna, sånt som en utgivare behöver. Tegnér kommer också en del utgivningar att ske direkt inom oss. Så vi har ambitioner om ganska många bredare saker, kan man säga. Detta gör också att vi går långsamt fram. Jag kanske ska säga det till att börja med innan jag visade de här bilderna, för de är lite förskräckande jämfört med det ni fick se förut. Att det är alltså jag arbetar 25% med det här. Vi har 3 redaktörer, kan vi säga, och en heltid ungefär på Språkbanken som arbetar med den tekniska utvecklingen. Vi har nästan 900 verk. Då är i och för sig några tidskrifter som är så här breda, 300 författare och så. Typiskt nog så är det Aniara, Harry Martinssons Aniara, ett rymdepos, denna eteriska historia som fungerar bäst i detta eteriska bibliotek. Men vi arbetar alltså med att göra väldigt noga att bearbeta texterna och skapa miljöer omkring dem. Vi kommer nu att om några månader att öppna det som vi kallar för litteraturskolan.se med lektioner
där Selma Lagerlöf är utgångspunkten. Lektioner som är förberedda för lärare på högstadiet och gymnasiet, så att lärare dels kan helt direkt sända sina elever och studenter till litteraturbanken för att göra uppgifter och lära sig mera. Där kommer också finnas olika halvfabrikat för lärare, idéer och resurser som vi kommer att bygga ut efterhand, så att man kan få en arbetsplats för skolor och lärare i litteraturbanken. Också det här är ju sånt som gör att vi inte går så fort fram med att producera texter själva. Våra format, vi har ett antal facsimil av originalutgåvor, manuskript, Strindberg till exempel. Vi har foton av första utgåvor. Vi har framförallt sökbara e-texter som vi kallar dem. Vi har pdf-filer som man kan ta ner. E-pub-filer har vi börjat med nu. Vi har ungefär 500 vid det här laget och utvecklar det så snabbt vi kan. Folkbiblioteken behöver ju komma åt det här, för att även om man nu stödjer digitaliseringen av förlagets utgångna böcker, så är ju ett grundläggande problem fortfarande att folkbiblioteken knäar under kostnaderna för att låna ut e-böcker som kostar så mycket för dem från förlagets sida. Men från litteraturbanken får de gratis e-böcker. Allting är helt fritt i litteraturbanken. Vi kommer att bygga en app i maj som man kan ta med sig ut också. Det som man skulle kunna vilja bygga vidare på här, det är ganska många saker. En sak som jag skulle vilja lyfta fram här är att vi har talat mycket, eller vår utgångspunkt är hela tiden att vi ska tillgängliggöra kulturarvet. Men det finns ju fler saker man kan göra med kulturarvet. Man kan ifrågasätta det, man kan kringgå det, man kan se vad som händer om man verkligen frågar sig vad det består i, vad det gör med oss. Ta till exempel vår uppfattning om det 1980-talet. Det har vi fått nästan helt och hållet genom August Strindberg, som ju var en fantastisk diagnosmakare, givetvis. Men hur mycket ser vi utöver honom? Vad vet vi om de andra problem som gestaltades i litteraturen omkring honom? Vi vet ingenting om det så länge som vi håller oss till klassikerna, till exempel. Till det kulturarvet som har traderats till oss, som någon har lämnat till oss i arv. Men om vi kommer åt alla de böckerna som publicerades samtidigt med Strindbergs böcker, då hittar vi det som var mainstream, vi hittar det som har blivit helt och hållet marginaliserat och nedtryckt. Vi hittar en massa olika former av uttryck och delar av samhället som har blivit fördolt för oss på grund av det här kulturarvet som medvetet gavs till oss. Det finns ett kulturarv som har blivit undanskymt också. Och det här kulturarvet, om vi kan komma åt det, då kan vi göra skönlitteraturen intressant som vetenskapligt forskningsmaterial för en lång rad ämnen och discipliner. Det handlar ju om samhällsvetenskap, sociologi, etnologi, filosofi. Massvis med saker kan man göra plötsligt om vi får tillgång till det här. Vi kan kringgå kanon, vi kan kringgå det litterära kulturarvet. De sakerna har vi också arbetat med i ett projekt, ett systerprojekt kan man säga, som vi kallar för Svensk prosafiktion 1800-1900, där vi tillgängliggör allt enligt vissa premisser, all prosafiktion som gavs ut vissa bestämda år. Och på det sättet så räknar vi med att vi kommer inte att locka så många litteraturvetare. Vi får också erkänna att väldigt mycket av den här litteraturen är helt enkelt jättedålig. Eller vi kan säga onjutbar istället, onjutbar. Men den är intressant, den är kanske mer intressant. Som forskare har jag faktiskt ganska ofta mer ägnat mig åt dålig litteratur, icke-kanoniserad litteratur, för den säger mer om sitt samhälle egentligen. Den ger mycket tydligare uttryck för vad som faktiskt hände vid den här tiden. Kanon, det består ju av de där som stack ut, som var ovanliga, som kanske inte var det minsta representativa, och som dessutom någon av ideologiska och andra skäl efteråt har bestämt sig för att skicka vidare till oss som kommer efteråt i historien. Det här har man uppmärksammat
ordentligt utomlands. Det är en sån sak som man kan använda digitaliserat material på helt nya sätt för att komma åt det här. Men förutsättningen då är ju att man har ett digitaliserat material. I Norge har ni ju sett fantastiska resurser, så ser man inte på många håll. Men ta de engelskspråkiga forskarna till exempel, vill man forska om vad som hände i det anglosaxiska eller det tyska, så har man enorma resurser. När kollegor i USA eller England talar om engelska materialet, romaner man kan söka igenom, det handlar om miljontals böcker, inte bara romaner men allt möjligt. Miljontals böcker finns tillgängliga för att söka elektroniskt på engelska. Norska har vi enorm mängd. I Sverige, ja, jag kan samla ihop ett par tusen kanske om jag anstränger mig ordentligt. Och allt det här visar ju faktiskt att det fungerar, eller det som man gör ute i världen nu är att man säger att vi har digitaliserat nog. Det som vi behöver göra nu är att förfina teknikerna för att ta fram, för att utnyttja det vi har digitaliserat. Och det kan man göra på en rad olika sätt. Det här är en grafisk återgivning som visar vad som händer när man skickar in i ett bestämt material ordet digital. Då hittar man en rad ord som förekommer omkring det ordet. Om ni då tänker er att alla böcker som trycktes i Norge år 1800 och alla som trycktes år 1850 och 1900, så söker ni efter ordet bröd till exempel, eller krig eller någonting, och ser vilka ord som behandlades i samband med det, vilka associationer försiggick omkring det här. Det är en fantastisk ingång till historiska tider som vi är helt förbi. I resten av världen har man alltså börjat tänka att vi har digitaliserat färdigt och nu så får vi börja utveckla istället metoderna för att använda det här. Norge står ungefär där också. I Sverige är vi inte alls där. Vi är inte ens i början. Vi är enormt långt från att vara världsledande när det gäller det här. Otroligt långt därifrån. Och Litteraturbanken nu då försöker arbeta med det här, men Litteraturbanken är en tillfällig lösning. Det är en mer eller mindre privat initiativ som är tillkommit i idén att det här måste övergå i en offentlig regi, eller om inte regi så åtminstone en finansiering väldigt snart. Ja, jag är ledsen om jag var deprimerande, men det var det jag ville säga. Tack!